Vi har ju hittat en grej att vi vet hur man konstruerar ett skämt. Det är väl det. Ja. Hur gör man det? Jag vet inte. Man kommer på något kul och så svänger man på det. Karalo till en hyllning till dem. Karalåting som min kärnglåt fast tvärtom. Vilken vinjett! Ska säga så fin. Fantastiskt. Hej och hjärtligt välkommen hit allihop. Tuli tango ta se var finnan överallt och dem sjung tango ta sig igen. Det enda som funkar om man vill få hej min flik är att man har brystor och hej man i skick. Gömmer sig mitt ibland när ingen vet vem är. I alla fall så är det så att Yle lagar en dokumentär om oss. Nu undrar ni varför? Då hejar vi också. I alla fall så har vi lagat en låt under den här dokumentärens gång och så vi tänkte vi skulle spela en för er idag. Om man skulle ta namnet då, Piazzi har spridit sig till TV eller något det. Som min farsa. Nu pjassar den på TV och Man pjassar bort en hel dokumentär. Det är nog lite snopet här egentligen. Ja, man skulle kunna laga liksom om Ja. tredje världen och liksom alla utrotningshotade djur som finns. Ja, exakt. Hon avskuit hemma. Ja. Men istället nu så sitter man och skådar på ett strack. Vi blir ju allihop nu som då så kallar innan oss Kaj. Vi har ju lärt oss att vi, förutom våra egna namn så lystrar vi ju till Kaj. Det är ju för att det är vi. Kollektivet. Det är 3 glada gossar från Vörå som gör musik och humor. Som kallar sig för humorgrupp. Ja. Alltså det här har vi fyllt 2 gånger. Nej, jag är 3 gånger. Humorgalan. Ja. Det var ju faktiskt första gången som vi inte kom till publiken utan publiken kom till oss. Ja, precis. Och då var det liksom folk hade betalat för till så det var en annan grej. Det var ju en milstolpe när man Då var jag hade ju gjort revyer men inte ju alls samma sak. Det här var ju så, vi var så få inblandade och vi blev så stort inte och så charmigt för så litet still. Ja. Första gången man gav allt och riktigt som hade i sina händer, man fick forma någonting verkligen. Och vara med så det är på riktigt. Det känns nog som att man hör nog hem ganska bra på den här. Jo, man passar bra i den här lokalen. Yes. Och jag liksom, då jag har lampor i ansiktet vilken scen är på Vasa teater så då kände jag inte att jag är lite gär. Ja, att det är ganska sant. Man som dras tillbaka till den här. Det var gär man lärde sig. Ja. Vi började med att vi var kompisar och i högstadiet då. Så då började vi med musiken och göra presenter åt våra kompisar. Och Totten fick lejdon på våra dåliga skämt och presenter. Så då började vi ägna oss åt den breda massan. Ja, exakt. Sedan gick det ganska snabbt efter det. Det var där. Jag tror det var andra scenen men han var där i hörnet. Och det var första giget. Vi satt vi helst på scenen. Nej, vi sa ju nedanför. Ja, vi var där. Jag tycker det är intressant hur vi inte alls hade något koncept så vi var här första gången. Ja. Det var som inget egentligen. Men inte just det där att som klädde oss nog likadant. Ja, vi hade klätt oss inte propert och satsa lite. Samma. Ja. Och vi visste ju att vi skulle ju spela låtar och snabbt. Ja, men det att vi skulle vara kul i Millan, det var ju viktigt nog. Ja. Jag är fortfarande chockad att folk skrattar ibland, ja. Till jag tänker tillbaka. Alltså till vissa saker, vissa skämtlåtar, att det faktiskt några skrattar. Men tänk vad folk var snäll med oss. Ja. Det var tur att vi var unga då vi började. Att man är ung och duktig. Det levde vi på. Jag ska dricka kaffe. Gott. Gott. Vi ska samla. Och se vad Axel har bakat. Jag har bakat kakorna. Ja. Vi ska laga en låt innan. Vad har vi för idéer?
Kan vara lame, han ska vara rabland. Han ska inte vara... Men det vet vi ju. Ja. Han ska ju vara bra. Vi kan hålla oss till det. Så vi hade ju den första idén att vi skulle laga, liksom, varför överhuvudtaget man skulle laga en dokumentär om det här. Och det är ju inte helt dumt. Nej. Ja, är det roligt i en hel låt är ju det. Ja, lite det som är frågan. Vi börjar nog bara. Vi är det. Kurt satt och skådade på TV. Hade dosan i handen. Dosan. Kanske. Hade dosan i handen. Och frassin var med kanske. Kurt har en frass. Kurt har en frass, och det är viktiga. Kurt ses tyst i soffan. Kurt ses tyst i soffan. Skå på TV. Har dosan i handen. Nej. Dialekten är ju viktig eftersom vi använder den som ett verktyg. Då vi skriver låtar. Att det är lite det som gör att det känns som att vi håller på med något speciellt, tycker jag. Och att man får använda formuleringar som inte har varit använd i låtar tidigare. Ja. Först var det som så naturligt att använda. Jag har ju aldrig varit ett val från vår sida egentligen, utan det var ju som varför skulle vi uppträda för ett gäng med vöboar? Varför skulle vi tala andra för och dialekt inte om ett hem? Just det, vi skrev ju på som är vårt modersmål. Ja. Om man säger så. Vi har enklast att formulera oss på som är vart och bäst. Och det började väl kanske egentligen som en naturlig sak, och så har jag lite växt med till att vara ett verktyg också. Och vi fick ju liksom direkt, vi hade en låt på dialekt, så sa ju folk att det ska ni fortsätta med, det är jätteroligt det hör. 3 tombilar på TV eller Ja, någonting? det är bra. 3 tombilar på TV. Tombola på TV är för bra. 3 tombilar på TV. Wow, han hade väntat hela veckan, så nu var han på väg. Och han tänkt tjalalalalalalalala. Oh, wow, tjalalalalala. Ja, just det. Alltså, men det är ju tydligt att när vi är här i Helsingfors så får vi ofta... Man får ju med frågor om dialekten eftersom det är så speciellt. Sedan vi flyttade hit på ett halvår nu så har vi svarat på mig frågor, intervjuer och sånt om dialekten vi har gjort någon gång förr. Du vet ganska länge att jag skulle flytta hit nu, eller som var inställd på med. Jag visste ju ganska tidigt vilken skola jag ville söka till och sånt, så det var ju som... Man hinner ju förbereda sig jättemycket innan man får. Det ska bli väldigt svårt om när jag ska lämna i Vasa till exempel. Ja. Då var jag nog rädd helt tidigt bara faktiskt. Ja. Ska jag vara en sån där Skype-band? Nej, alltså... Funkar ju nej, skulle inte gå igen. Vi träffas så gärna, så vi är ju så mycket ingenting först. Ja. Så man kan ju inte riktigt ge hem på Skype. Nej. Då tror jag att jag flyttar tillbaka dit. Jag tror inte att jag stannar, även om det är bra och bussen går hela tiden. Så går det åt att in hem. Så det känns nog som att det kommer någonting. Få tillbaka hem. Det var ju något att köra bil. Ja. Jag vet, jag orkar inte fundera på det. Nej, alltså inte några spikar, men bara känsla liksom. Ja, då, jag vet. Kanske nog. Jag vill skjuta det så långt på framtiden som möjligt. Vi är ju mitt i processen ännu med den här låten. Vi försöker på något vis få till den här refrängen, han skulle få vara catchy, men han skulle måste sticka ut lite mer. Ja. Och han är kanske lite negativ
som han är just nu. Om man ska handla om dokumentären så måste det som på något vis... vad är roligt med det? Ja. Och då måste vi gå och hacka ner på oss själv. Ja. Så det blir som ultrameta kan man säga. Att det blir som Inception fast med en sång. I en film. I en film Som om han- oss och vi som spelar den. Alltså, Wow! mind blown. Ja. Så att... Men han blir nog bra. Ja, vi ska tro hem. Finns potential, kanske. Kan ju gå till på väldigt mycket olika sätt när man skriver en låt. För att det här, men oftast så börjar det från en idé i form av endera ett ämne eller en det här hook. Alltså en bra rad. Yes, nu tror vi har kommit så det långt att vi har en vers, en refräng. Så nu ska vi tänka, är det värt det fortsätta? Men den här, jag gillar liksom hooken, 3 tombilar på TV. T, vad heter det? Allitteration. 3 stycken 3 tokstollar. på televisionen. Det här blir inte något. Vad har de månne att komma med som inte ens har... Gått i skrift. Ja. 3 tombilar på TV kan ni vara till nå. Vad har den 3 till kom med som knappt är skridskor gå? Ja, det var nog bra här. Hej, 3 tombilar på TV. Det har den plockat in. Nej, vi måste... Vi måste lägga om det här. Jo, nej. Yes. Men först tycker jag ju att han är liksom melodin är ju inte bra. Nej, det måste vi nog Ja. Och så tycker jag ju att det är så roligt. Nej. Men det är som det här är bra nu tycker jag. Kortad riktar man sten. Det låter lite positivare än. Där. Heter det kortad riktar maustin. Det är som Malaxe. Ja. Är det den så det? Kortad riktar maustin. Han har riktat maustin nu ska han på ström. Väldigt professionellt förhållande har vi. Vi är ju inte vänner utan vi är ju bara kollegor. Det skulle ju aldrig ha funkat om man ska sitta på varandra så. Nej. Det är ju nog framförallt är vi ju nog vänner. Och det tror jag även Tokai är so last year och ingen minns vad ena mer. Då vi inte orknar med så då kommer vi ju slutändan till vad det är. Ja. Att just det skulle Kaj aldrig ha skett så skulle vi säkert ha suttit inne i soffan så det är ändå. Ja. Och druckit kaffe. Hej gissar jag. ja. Det enda som är svårt med det är ju då man ska vart efter ha växt så att få det här till når jävina för Kaj och når jävina för oss själv. Det har varit ganska svårt ibland. Nej. Nej pojkar! Nej. Hitche går ju inte. Nu vart det på väg hit nu. Hitche går ju inte. Ska vi laga kaffe? Kanske. Jag hörde Radio Pleppo har det här att den gick ut på en promenad. Den gick ut och gå och hittade på saker. Vi har ju att vi äter. Ja. Och så hittar vi på. Jo, när vi kommer på vad vi ska skriva så det söker på lustiga hattar. Oftast kommer kungen upp. Ja. En personlig favorit. Den här har inspirerat massor. Fantastiskt. Jag är kanske stoltast över att det har funkat. Inte skulle man ju en gång då vi började tro att det skulle funka på Vasa teater eller att en video ska ha 100 000 views. Så det är nog jag stoltast över, tror jag. Och på något vis är man ju stolt över det här att det är verkligen hur man själv tycker att det är kul som bär men att ja. Jag är faktiskt stolt över också att man själv fortfarande tycker att det är nice. Att vi aldrig har kompromissat liksom, med hur vi vill göra utan. Nu är vi på väg till Vasa.
Eller inte Tervajoki, vi ska stiga åt i Tervajoki och så ska vi hem. I helgen så ska vi gigga. 5 gig på 3 dagar. Yes. Det är ganska tufft. Och ett gig är 2 timmar. Ja, 10 timmar på scen. 10 timmar. Ja, lite speciellt. Så ska, fredag så ska vi spela den här låten som vi har skrivit också. Och det blir spännande. Ja. Jag ska måste lära mig den texten, för det är ganska viktigt. Måste lära mig till spela, ja. Bagatell. Då kommer det helt enkelt att vi säger att nu ska vi köra nu var det lite speciellt. Ja, vi måste ju nog ge lite backstory till det. Ja. Men inte för mycket heller, bara så det som... Men vad ska vi säga då? Vi säger att nu var det lite annorlunda. Vi har skrivit en låt till den här dokumentären och den här låten till den här dokumentären handlar om... Då en skaskopus. Ja, vi behöver inte förklara det. Det kommer i låt. Så nu måste man som tänka sig att det utspelar sig i framtiden då. Ja. Men det kan jag ju inte förklara. Det här handlar om en man i framtiden som ska gå på den dokumentären som filmas nu och så har det bytt ut strömsen. Så, häng med! Så, nu börjar. Ja. Då måste man behälsa på allihop. Troligtvis så är jag släkt. Nej, ska vi. Ja, vi var ju aldrig som så det typiska tonåringar. Vi har ju aldrig, ingen av oss har ju varit några jobbig, revolterande pain in the ass. Det var ju liksom, vår revolt var ju att vi var trevliga. Bara sitta på bulla och kaffe med våra mammor och pappor. Jag har ju aldrig tjuvröjt. Nej. Jag var ju riktigt värdelös på att vara tonåring då nog. Biff. Hopp. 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 Det är som fullt av allt som jag har haft i något skede av mitt liv. Som en massa böcker och humorgalan uppsättning 2 är hela gänget i det nästan. Det var ett tidigt gig. Ser man till de konstiga slips som vi hade. Det var som jättemärkligt. Mamma minns säkert alltid åt oss. Kan ni ha den där fin slipsen istället? Jag menar alltså, den är ju bred som på några 50 år. Ja, på firmafest. Schweiz och saker, alltså nej. Alltså jag är faktiskt ganska nöjd med de här. Jag hade ju velat photoshoppa in en magaväsko. Ja. Då vi hade fotoshooten så skulle jag ju egentligen ha magaväsko, men pappa var i Rhodos. Mamma och pappa var i Rhodos så han hade med sig. Han hade med sig. Ja, helt rätt. Ja. Ja, så det kan det gå. Så kan det gå att verkligheten stiger in. Nej, men vi är ett fint gäng, tycker jag. Och jag är glad att jag får vara med där och dela den här upplevelsen med där. Det känns ju som vi har någonting liksom, för att det är bara vi som vet hur det är. Liksom. Och därför har vi någonting som... Vi är ju kompisar, men vi har ju varit med om exakt samma sak. Så att vi är lite som det här Emma Watson, Daniel Radcliffe och Rupert Grint, alltså Hermione, Harry Potter och Ron Weasley. Det är bara vi som vet. Vad egentligen men alltså, är... du är ju Harry Potter. Ja. Kevin är ju Ron. Och jag är ju Hermione. Jag tror Hermione. Så. Ja, du är så smart och liksom lägger upp handen först i klassen. Jag har nog varit jobbigast med det kanske. Ja, och då är jag som den roliga som är med. Och jag är ju han som ska död. Voldemort. Nå, Ronk. Nu är vi på väg till Vasa och Vasa teater. Men idag är det Jakob som är pappas chaufför. Då vill jag att det ska vara tyst i baksätet. Annars får ni gå hem. Då är vi fram. Jag vill ha glas. Det är glas. Jag sa ju åt det, du ska ge mina mat åt dem innan vi får. Slut i bråk. Jag arbetar hela tiden.
Kevin! Jag lovar jag släpper råd om vi inte är kärnmässigt så då får ni gå hem. Jag stannar bilen. Du sa ju vi skulle stanna på Varenda gång vi är på gig så är det samma sak. McDonalds. Tombola på TV, vår TV-debut. Man har just i slut. Alltså våg bara fullt. Bara en Det viss låter text. nog bra. Vår TV-debut. Men det är en typisk Kaj-låt. Det var det. Och hej. Här. Det är inte så konstigt. Vad är ni mest nervösa för ikväll? Det är nog det här. Den här låten, ja. Den låten är man nog. Jag tror jag är mest nervös för att jag ska tänka för mycket på den här låten och så kommer jag att glömma bort en annan show. Det är ju vanligt misstag. Ja, för att jag tror den här kommer nog till gå hur bra som helst liksom. Och han är ju andraktig och då rullar vi ju i mål bara. Well, to the stage. Yes! Får vi testa ljud och ljus. Ibland när jag är nervös före gig så säger alltid Nine att vi har ju bara där alltså att Ja. någon annan vet nog Det är väldigt alltid. ett fint moment. Det är ja. faktiskt då det händer. Ja, så säger jag att nå hjälper ni väl med? Ja. Och så säger ni jo. Ja. Och så lägger vi in händerna så är det Kai 5. Yeah! Ja. Nej men hej nog. Och alltid då vi har varit på ett gig och vi släpper över varandra så men du var duktig då. Ja, Du var duktig. Det är fint också tycker jag. För man vill säga det också. Du Absolut. var väldigt bra idag. Ja, ibland har man kört iväg och sen lagt på bromsen, öppnade. Du var duktig då. Ja, precis. Och sen jag glömde säga, du var duktig idag. Jag är nästan lite sådär gullo till det. Ja. Men att det är sant. Jag har aldrig tänkt att nu ska vi bli känd. Jag gör här jag aldrig varit med. Alltså förhoppningen är ju att folk ska tycka att det är kul hur man gör. Ja. Och att folk ska komma och se Ja. på showen. Det som är belöningen är att jag har en fullsatt sal som tycker det är roligt. Alltså målet är väl egentligen precis som när vi började att vi ska klara nästa grej Ja, så bra som möjligt. verkligen. Alltså, vi har det här showerna nu och sedan så ska vi börja jobba på nästa skiva. Och längre har vi tänkt. Ja, vi som är Kaj, vi som är Kaj och startar i K som är Kevin. Nu ska det nog få vara dags. Det är 10 minuter. Ja. Ni hjälper väl med sina? Jo. Det är nog bara klapp på ryggen och så kör vi. Säkert gör vi. Nu har jag säger ja. vad han ska säga. Hör alla det? De har gående låt i den andra akten så. Jag är lite nervös. Men vad sa vi lirar alla? Vi kör alla Gillis. Jakob, du har gjort sjungit upp nu. Va? Du har gjort sjungit upp nu. Tack. Bra. Jag släpper min nervositet. Ja, Mitt i allt. Puff. Försvann. som en vind. Vi har min postlåda. Jag har min färdigslicka frimärke. Jag har med ett skoinlägg. Vi har min skomakalax. Ni har min gambesil. Ni har min första fred. Det. Det värsta som skulle kunna ske i dagsläget. Jag kommer Att det bara är på sån där beine och grejer. Jag vet inte. Jag vet inte att en av oss skulle känna att nej, nu vill jag inte ha med nu. Känns ganska långt bort, men är väl kanske du. Ja. Men det finns ingen, jag tror att det finns någon. Ja, alltså just det att han vill ju ska upphöra. Ja. Det skulle vara hemskt. Ja, jag tror det skulle vara ett tecken på att nu skulle det behövas en paus. För jag tror inte att Viljon kan inte försvinna helt från någon av oss. Men han skulle kunna försvinna för en tid för någon. Och då skulle det både vara ett tecken att alla skulle behöva en paus. Och då tar vi en paus. Så fortsätter vi. Ta en kaffe och så är det på gång. Då har vi kaffepaus. Akt 2. Ni är duktig, måste jag säga. Ja, tack detsamma. Vad duktig då.
har vi lagat en låt under den här dokumentärens gång och så vi tänkte vi skulle spela en här för er idag. Han heter 3 tombilar på TV. Kurt hade riktat mastin och skoan ska på TV. Han hade väntat hela vikon, så nu var han på G. Han skuska på Strömsö som allt annat folk. Och idag var ena extra för den skulle bygga en fågelholk. Han hade förberedd i Rumi med båga såg och spik. Han skulle bygga en egen starholk som skulle vara på pricken lik. Men glädjen han stod slut, för dem hade bytt ut Strömsö mot en kaj-dokumentär. 3 tombilar på TV, vad är det här för slag? Den dagar riktigt na, är det med en skriftskola? Jag sa 3 tombilar på TV, 3 tömt och gas på glin. Försvinn ur rutan min, jag ska ju skåd byggas i pappa. Kurtan vart för arga, tåan så är det. Är det här yle skattinga till jag, så villigt jag var med. Jag skulle hellre se en stumfilm, en med sudd och bild, som skulle handla om min tamfrass som helt plötsligt var i vild. Som får till redaktionen och ropa åt na folk. Nu vill jag ha na klarhet, hur bygger man en holk? Han ropade åt en kare, sa nu vill jag ha ett svar. Hur bygger man en hemgård åt en star? Jag vet inte på grund av 3 tombilar på TV. Vad är det här för slag? Den dag är riktigt na, är det med en skriftskoga? Jag sa 3 tombilar på TV och en pjäs och jävla show. Jag får ju inte ro, för man ska staran på. Men jag Kurt och Ström, han fick han glöm. Så då staran och sörga staran. Han skulle ju se på bygga si med Jimbjörn i. Men då var han sig mellan baran. På grund av 3 tombilar på TV, 3 tönt och gas på glin. Försvinn ur rutan min, jag ska ju skåd byggas i. 3 tombilar på TV, vår TV-debut. Han har just tagit slut och staran har död ut.